Hi again. Tänkte bara berätta lite grann hur läget är. Jag har naturligtvis mejlat Carrie Cassidy och hon har svarat att hon skulle läsa min blogg och återkomma. Jag har också delat hennes mycket väl och informativa redogörelse för hur läget verkligen är i på jorden och runt omkring, om man säger så. Jag ska väl dela den filmen här under också så att du kan se. Jag har delat den även till samtliga våra 349 riksdagsledamöter och samtliga registratorfunktioner, Kungliga slottet och till samtliga kommunala politiker, även fritidspolitiker, naturligtvis. Eftersom det är så viktigt att information om hur saker och ting är kommer ut till människor. Och samtidigt särskilt viktigt för de som har ansvaret för läget. Jag vet inte riktigt vad det är för ansvar de har. Och för vilka de har ansvar för. Nej, nu har jag blivit lite mer insatt. Det verkar mest som att de har ansvar för att göda eliten så mycket som möjligt. Det verkar helt absurt. Jag har i alla fall fått ett svar ifrån riksdagsledamot Dag Klackenberg som tackar så mycket för att jag informerar om läget och att vi snart är nära en upplösning. Och sen innefattar det även något litet subtilt hot i avslutningen med tanke på hur mitt sinne är så. Jag förstod inte riktigt det. Jag svarade i alla fall att jag är inte rädd och med 300 mantis i ryggen så känner jag mig inte särskilt hotad. Däremot så tycker jag att alla avslöjanden som kommer komma här efter om allt som har skett och vad som man har gjort och inte gjort, de måste känna sig däremot lite rädda. Och skickade även en liten förfrågan om att jag ville ha tillbaka mina 100 000 kronor som han har varit med och lurat mig när bildandet av Svenska institutet för mest gjordes. Och gick nämligen vd:n Aki Westlund bakom ryggen på mig och pratade med Dag Klackenberg för hur man ska bilda aktiebolag och kunna få ut så mycket som möjligt. Kristina Linnea Örtendahl som var lite insatt i företagsbildande kunde ju då gå in och titta på det här så kallade aktiebolaget Svenska institutet FMS och insåg att det fanns ju bara 100 000 kronor i bolaget. Och det var ju min och min exfrus pengar som vi satte in för vi trodde på företaget. Att vi kunde lita på hur det hela låg till. Men så var det alltså inte. Jag vill bara ha tillbaka mina 100 000 kronor. Jag skiter i räntan, svarade jag. Och gav mitt telefonnummer med Swish. Så får vi se vad som händer. Det är roligt nästan jämt i paradiset. Eller hur?